Tjena och välkomna till en ny speldosa. Det är jag som är Emil. Och det är jag som är Kristina. Vi har spelat ett spel som heter Knowledge is Power. Det är ett spel där man väljer sin egen karaktär och det utspelar sig lite som en tv-show eller kanske en gameshow. Så tänk dig typ Who Wants to be a Millionaire. Det är ungefär det man kör ungefär i det här spelet. Man kan spela upp till 2-6 spelare i den här formen av spelet. Spelet finns i PS4, men det spelas lite annorlunda än de flesta spel är för att man faktiskt spelar med... Man använder sin smart device till att vara en kontroll i princip. Väldigt intressant faktiskt form av kontroll. Man tittar också på TV:n för att se frågorna som kommer upp och väljer svar med sin smart device. Vem höll sig fast i sidan av ett flygplan i Mission Impossible Rogue Nation? Jag älskar spänningen här. Nu avslöjar vi svaret. När de flesta har rätt svar kan jag bara säga, bra gjort! Innan varje fråga så får spelarna välja mellan kategorier i olika frågor. Så att det kan komma upp på skärmen och sen så måste man välja på sin kontroll helt enkelt. Och alla spelare har en form av kraft som de kan använda en gång. Den heter övermakt. Och den används som en så kallad grej som gör att det är jag som väljer kategorin nu. Men den kan bara användas en gång. En övermakt kommer in och lämnar inga tvivel kvar. Spelet innehåller mer än bara frågor. Utan i mitten av spelet ungefär så skulle man kunna ändra. Så ändras det väldigt bizarrt till någonting annat. Det kan vara... Att det, man behöver para ihop grejer som kanske är en grej. Ett namn till exempel behöver man liksom para ihop med ett annan form av ett namn för att liksom få ett par. Det är en av minispelen i spelet. Man kan också sabotera för sina medspelare genom att välja olika power-ups genom spelets gång. Som det finns till exempel is, slime... Och olika sorters bomber för att förstöra och förhindra så man inte kan svara allt för snabbt om man vet svaret. Eller inte. Och nu över till Kristina. Grafiken är väldigt bra men det är inget jättespeciellt men den har ju sin charm. Det är synd att den inte finns tillgänglig på alla konsoler. Den finns tillgänglig på PS5 till exempel. Men vi har försökt ladda och ladda. Vi har inte fått den att fungera. Den bara hackar. Frågorna varierar. Det finns både lätta och svåra frågor och roliga och knasiga. Spelet finns även på svenska om vissa frågor är med svensk anknytning också. Något som hade gjort spelet bättre är att om man hade kunnat stänga av maktspelen direkt i början och inte låtit det gå på tid tills alla har gjort. Ibland kan man faktiskt känna sig taskig genom att förstöra för andra och att man måste upprepa det i varje fråga gång på gång. Kan vara lite irriterande. Extremt irriterande skulle jag säga. Programledaren har rätt roliga kommentarer om varje karaktär och hur han introducerar spelet. Det gör det faktiskt och känns faktiskt väldigt mycket som en levande gameshow i det sättet. Jag säger det igen. Knowledge is power! Det är dags att möta dagens modiga deltagare. Genom ett litet fönster i en plåtburk högt ovan jorden fick denna deltagare en kort skymt av all kunskap i världen. Vilken lyckans ost! Varför ska den här personen träda in i kunskapens pyramid? För att den finns där. Det är vår tävlande med stegjärn. Era ögon lurar er inte. Det är en varmkorv. Fös ihop dem, för nu börjar det. Det är vår cowgirl! Vad är det som surrar? Det är vår fe! Så underbart eterisk! Nu ger vi alla våra tävlande en varm applåd och önskar dem en trevlig resa när de träder in i kunskapens pyramid! Jag ger den 2 i betyg. Den skulle inte heta Knowledge is Power. Den skulle mer heta Speed is Power.
Jag ger spelet 3,5 av 5. Välgjort, men inte perfekt. Jag ger en 3,5 av 5 i betyg. Jag är inne på samma spår som Alex. Jag hade gett en högre betyg om det hade fungerat på fler konsoler. Jag är den 3,5 och jag är inne på samma spår som Alex och Samuel. 5 av 5, roligt.